Vi öppnar direkt. Vi ska ha... Ja, nu sitter vi på golvet här igen för att vi tänkte visa ett litet trick idag. Den ska vi ha. Vänta, vänta, vänta. Perfekt. Det är typ några små pinnar som är rätt så mjuka. Vi ska bara öppna min först också. Sen ska vi dra igång det här. Ett sånt halsband med små... Luck-luck, kanske? Som man hade när man var liten. Eller det kanske vi bara hade på 90-talet, jag vet inte. Varsågod. Idag tänkte vi visa hur man kan lära hunden att snurra. Och jag tror det här är ett av Zeldas favorittrick för att hon gör det rätt så ofta. Men det kan också vara att vi har övat väldigt mycket på det. Typ alltid när vi kastar boll och sånt så är det ju väldigt lätt. Liksom man ber henne kanske backa undan lite grann eller man ber henne snurra. Så att hon får göra ett trick innan hon får hämta bollen. Och då gör hon ju det så jäkla fort. Men det första vi gör är att vi har hunden stående. Bra, stanna. Och sen tar jag min hand runt hela hunden i en stor rörelse. Bra. Och detta är ett sånt trick där jag tycker att man egentligen kan säga kommandot redan från början. För att man visar ändå hunden hela tiden vad det är den ska göra. Och då kommer den inte bli frustrerad eller det kommer inte bli orättvist då för att den inte kan ordet. Utan det är mer att då blir hela rörelsen i samband med ordet vägen till att lära sig trick. Så det tycker jag inte är så dumt. Men det får man självklart göra som man vill. Stå. Snurra. Säger vi då. Sådär. Och hela grejen med detta tricket är att man minskar ner sin egen handrörelse. Snurra. Bra. Och ni ser att jag har en liten filt som hon kan springa runt på så att hon inte halkar och sådär. Jag testar att minska min hand lite grann. Alltså minska rörelsen. Bysa hand. Vi kan inte äta direkt ur handen. Det går inte. Snurra. Bra. Duktig ni är. Får inte riktigt plats här. Det är lite trångt. Kan du göra det från sittande också. Snurra. Bra! Och jag tror här någonstans så började jag nu fälla ut mitt finger så här. För att den rörelsen vi har nu är ju bara så här. På olika håll. Det kan bli vinka också kan. Men det funkar rätt så bra ju. Så fäller vi ut fingret lite grann som ser det. Oj, glömde jag säga snurra men det... Det ska ni göra. Snurra. Bra. Kan du vara lite längre ifrån mig kanske? Typ där så. Stanna. Snurra. Bra! Och jag tror om man då drar handen mot sig när man är på väg tillbaka i rörelsen så kommer hunden liksom se att cirkeln blir mindre och mindre. Jag kan visa igen vad jag menar. Snurra. Bra! Så jag visar egentligen bara halvvägs. Snurra. Oj. Snurra. Bra! Och sen har jag redan handen tillbaka hos mig innan hon kommer tillbaka. Men hon får ändå den lilla hjälpen i början. Hjälpen i början. Du kommer vara så rultig efter denna julkalendern. Snurra. Oj, klirade. Och till slut så har vi ju i alla fall, och jag har valt att ha kvar det, att jag har bara den här rörelsen. Snurra. Snurra. Bra. Och man kan också göra på andra hållet, men det håller vi fortfarande på att träna på. Då har jag valt ett annat kommando, och det är spin. Bra. Det var det jag borde träna på nu istället. Spin. Bra, vad duktig du är. Snurra. Bra tjejen. Spin. Bra. Snurra. Bra. Snurra upp i min famn. Något sånt kan det väl vara. Att det är ett trick där man ger hunden väldigt mycket hjälp hela tiden. Och jag tycker det är mysigt, charmigt, lite gosigt sådär. Att man hjälper varandra att komma fram till ett nytt trick och lära sig något nytt. Det är jättekul. Hoppas ni också kanske har fått något lite tips eller lärt er något nytt. Så ses vi imorgon igen. Ha det så bra. Puss. Hej. Vinka för dem. Ja, det är duktig. Snurra. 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 Snurra.